Kristoffur, kan får vi jag kan hade jag där hade bättre början så att det smäcka bäst nu. Ja, för alla tankar alltså. Det var bara förfärligt alltså. Man gjorde att det akkurat halvlek. Så kommer man ut att det och att nu för då lite pressa där och skora tulla mål och så har vi där alltså. Och så kommer det där alltså bara fullständigt att det ja alltså jag får alltid jag knött alltså. Och är det tungt att resa sig självan att man har just så sån. Ja, jag helt att nej, helt livet som var trust upp att det och det var så dåligt alltså. Man är just en sån av fantasia så kom upp att så trust han upp på lugg allt det vill så stolt där. Och det nästa kan så få det är ju det målet lugg allt det väl är en del känsla. Och ja, det var alltså jag har fått slatt med löjrock nu alltså. Det var lätt alltså allt för bara totalt. Det var ordentligt dåligt alltså. Och jag tycker vinna nu det här kan man säga väl det sida bruk för Salan i ja, helt säkert alltså vi har häsna bo efter lunch alltså säkert och där kommer så det är otroligt god känsla. Alla män är glädjer och nu är det bara köra